Hjärtligt välkomna. Hej! Som ni ser framför oss så finns det 8 stycken olika öl. Och vad ska vi göra idag med ölen, Jonas? Vi ska tävla. Vi ska sätta våran heder på spel. Gör man något riktigt stort misstag nu så kommer ni bli så jävla arga på mig just framförallt, känns som. Ja, växlar man armbåga med corona då kan man bli dömd för en livstid. Liksom. Ja, en livstid bakom lås och bom. Ja, liksom. Precis. Då kan man aldrig mer vara framför en kamera. Nej. Jag och Jonsson ska tävla om vem som kan pricka mest rätt. Precis. Av de här sorterna. Vi ska köra ett gammalt hedligt smaktest. Mm. I slutet så kommer vi få veta vem som hade rätt och vem som hade fel. Precis. På alla de här sorterna. Exakt. Passa rundorna, grabbar. Nice. Oh, okej. Okay. Man får ju liksom ta in alla sinnen, eller hur? Mm. Som man vill. Det luktar öl där. Luktar. Det luktar... jag tycker det luktar alltså blaskblandat. alltså. I know this one. 2, 3. Staropramen. Okej. Jag kommer ihåg den gången vi var... Jag och Kulan var på det ölbryggeriet. Ja, just det, i Tyskland. Ja, precis. Då var vi med han... Vad heter han? Björn? Ja, typ. Han var skön liksom. Exakt. Och så såg vi en sån här jättestor tunna ju. Tog han bara tappen rakt ur. Bara rakt ur minningen alltså. Och det kan jag säga, det var den bästa ölen jag någonsin druckit. Ja, det kan jag tänka mig. Det var så friskt. Okej, den här är lite skummigare. Mm. Och ljus, typ. Ljusare i färgen. Mm. Det här vet jag vad det är direkt, det kan jag säga. Mm. Ja, jag är också säker. Ja, man. Jag är också säker. Det här vet jag vad det är. 3, 2, 1. Duvel. Båda tog samma. Ja, men det är duvel. Alla vi har ju varit på Tomorrowland väldigt många gånger, den här festivalen som ligger i Belgien. Och då har de alltid haft något så här Belgian Beer Café där. Ja, precis. Som man har... Och då var... Alltså duvel har verkligen... Det har blivit som en meme för oss alltså. det är inte gott alltså. Nej, det är den är väldigt stark. Då kommer ölleveransen här. Runda 3. Okej, vad har vi här då? Det här är oklart alltså. Jag tror jag vet vad det är. Tre, två, ett. Bräschnack. Var det de två det stod mellan för dig? Alltså? Nej, det var det inte. Runda 4. Mm. Oh, okej. Okay. Här. Mm. 3, 2, 1. Carlsberg. Kommer inte bli oavgjort i alla fall. Nej, alltså någon av oss har ju alltså verkligen svarat käpprätt och tänkt. Runda 5. Åh nej, nu tror jag direkt att jag... Ja, okej, det här är helvetes drinken. Det här är helt sjukt att man kan dricka. Det här är en raggarbärsstek alltså. Det är en riktig Volvo bärs. 3, 2, 1. Arboga. Det är riktigt jävla kalossöl det där alltså. Round 6. Jag är helt förstörd alltså. Här har vi någon ljus charmör. Nu blir det faktiskt, nu, det här ska bli spännande. Oh. Det här vet jag vad det är. Fan, jag vill inte dricka mer. 3, 2, 1. Singa. Åh oh, nej. Fan, det kanske är en corona. Ja, det är det som fuckar mig alltså. Ja, Arboga och du. Ja, Arboga och du. Det är det enda vi har gemensamt. Kanda klappa wakan. Jag kan säga så här till er tittare där ute. Alltså, om jag har en jävla massa fel nu. Så hata mig inte för det. Ja, runda 7. Nu ska vi se här. Oh, det här måste vara... Den här är ju... Ja, jo. Ja, fan. Det här är... Ja. Jag fortsätter köra bara helt som en jävla dåre. Nu vill jag gissa på något som jag redan har gissat på. Mm. För jag tror att jag har gjort bort mig här. 3, 2, 1. Singa. I think so. We will see what happens. Sista ölen, grabbar. Ja, då är det sista ölen. Ja, jag har varit ute och seglat där någon gång, för det här är inte Bräschnack alltså. Det här är inte Bräschnack känner jag heller. Vi skiter i Bräschnack. Säg då, Bräschnacken är borta. 3, 2, 1. Heineken. Ja, den som vi sa. Ja, snyggt. Ja, det var... Kul, det är fan skönt. Ja. Yes, men då är det bara en sak kvar och det är resultatet. Ja, det här är fan avspännande. Första rundan som valde Jonsson Staro. Ja. Och Jonas valde Carlsberg. Ja. Vad är rätta svaret? Nej! Va? Jävlar. Grymt, yes. Det här är så jävla bra för Jonsson alltså. En pinne till Jonsson. Ja, nice. En pinne till Jonsson. Andra rundan valde Jonsson duvel. Jonas valde också duvel. Ja. Ja, det var. Det är duvel.
Det är du väl? Nice, ah, snyggt. Ja, men den var... Den var jag jävligt säker på. Tredje rundan valde Jonsson Bresnak och Jonas Staro. Ja. Rätta svaret är... Bresnak. Nej! Va, det är jag som har bängat. Fjärde rundan valde Jonsson Karlsberg och Jonas Heineken. Ja, det var ju... Det är corona. Vad det corona? Fem valde Jonsson Arboga och Jonas också Arboga. Ja, så att ni hade rätt. Ja. Ja, det var Arboga. Runda sex valde Jonsson Singa och Jonas corona. Karlsberg. Det var knas. Runda sju valde Jonas och Jonsson båda Singa. Mm. Och det är korrekt. Ja. Runda åtta valde Jonsson Heineken och Jonas Heineken. Mm. Jonsson är ölmästaren. Bra spelat. Ja. Ja, det var, men okej, okay, var det ändå, det var inte så ojämnt. Nej, det var det faktiskt inte. Tack så jättemycket för att ni kollade och kommentera om ni vill att vi ska göra något liknande i framtiden i nästa avsnitt. Tack så mycket. Hej då.